Alla då. Nej, är det han som kommer? Nej, det är inte Sebbe. Ja, det. Nej. Jag tror han kommer flyga. Jag lovar dig, han kommer slå den här gången. Han kommer slå den här gången. Jag lovar. Vad fan gör han? Rätt kommer först. Nu kommer Rätt. Ja, men han måste ha min på. Du måste också göra det. Bromsar av. Så du bromsar av. Ja, jag vet. Ja, men det är för att han har längre skidor och grejer. Det var perfekt för fan. Fan vad nice. Ja, Tommy Dagge. Kom han nu. Hej Dagge. Hej Dagge. Jävlar. Nej då. Nej, det var nice. Han åker ju lite i då.